Att demonstrera mot tennislandskamper, det är, skulle man kunna beskriva som något av en svensk tradition. Så här lät det 1968. Kan Rika spela tennis, men de ska gärna inte spela här. Stoppa matchen. Här var det Hoola Bandoola Band som sjöng. Det var inför matchen mellan Sverige och Rhodesia i Davis Cup 1968 i Båstad. Demonstrationerna fick till följd att matchen flyttades till Frankrike, men den spelades. Och så demonstrerades det 1975, två år efter Pinochets militärkupp, mot matchen mellan Sverige och Chile. Och nu är det dags igen. Davis Cup-matchen mellan Sverige och Israel, som ska spelas med start den 6 mars, har vållat en proteststorm från Socialdemokraternas kvinnoförbund, Vänsterpartiet och den nybildade organisationen Stoppa matchen. Och Olof Holmgren, varför bör matchen inte spelas? Matchen bör stoppas för att under de senaste veckorna har vi sett att Israel har bedrivit ett väldigt, väldigt brutalt terrorkrig mot Gaza. Man har bombat. Man kan också se att Israel har byggt upp i princip en apartheidstat mot den palestinska befolkningen. Och vi tycker inte man ska spela tennis mot apartheidstater. Man ska bojkotta dem, precis som i fallet med Sydafrika. Trots protesterna som har samlat in tusentals namn via internet framförallt, så beslutade ju Malmö fritidsnämnd igår eftermiddag att matchen ska spelas, men inför tomma läktare. Vad säger du om det? Vi ser det som en halv seger, kan vi säga. Att när människor tittar på tv på matchen, till exempel nere i Israel, så kommer det vara tomma läktare. Och det sänder en signal från Malmö att vi välkomnar inte det israeliska landslaget. Utan vi vill faktiskt att matchen ska stoppas. Vi tycker inte att det här räcker. Vad kan ni egentligen åstadkomma med såna här protester, menar du? Jag tror att vi kan sända en tydlig signal att vi faktiskt står upp för vår sak. Vi kommer inte vara tysta när vi har bevittnat de fruktansvärda övergrepp som har begått. Så att vi jobbar för att matchen ska stoppas. Vi jobbar för att Sverige ska avbryta sitt vapensamarbete med Israel. Och att EUs handelsavtal, till exempel, som är väldigt förmånligt, ska stoppas. Hur kommer demonstrationerna att se ut nu då, under själva matchen? För den ska ju spelas. Den ska spelas. Vi kommer ha en gigantisk demonstration lördag den 7 mars som kommer att samla upp emot 10 000 deltagare. Så det kommer bli en mäktig manifestation för Palestinas sak. Hur stor är risken att det kommer att bli trubbel, tråkigheter, våldsamheter? Det kommer inte bli några våldsamheter. Ifall det blir det, så tror jag att det ligger ett stort ansvar på Malmöpolisen. Det har ju ryktats att det kommer vara israeliska beväpnade vakter med under matchen. Och tyvärr har ju Malmöpolisen inte visat upp sig från sin bästa sida under de senaste veckorna. Men du, återigen då, det är en tennismatch, idrott, lek och spel mellan folk från två olika länder. Varför får det en politisk betydelse? Det är en väldigt intressant fråga. Vi har faktiskt tillsatt en utredning här tillsammans med Per Gahrton, som är ordförande i Palestinagrupperna i Sverige, för att utreda de direkta attacker som har skett mot den palestinska idrotten. Under det senaste kriget så har Israel faktiskt bombat idrottsarenor. Man har riktat attacker mot idrottare, och det är så att till exempel nu i senaste bombningen så dog 3 stycken palestinska toppidrottare. Så att det är ganska cyniskt att säga att idrott och politik inte hör ihop när Israel riktar direkta attacker mot den palestinska idrotten. Mm.